RTR. Donc, de Fuyer et Club, le Sporting Sharpe, pour savoir mettre un sensif pour notre pays. Som sagt, tiden att slå är Agneta och Vigos tid på 38-35. Det är inte lätt, Agneta, när man har en dålig hund. Då ska vi se här om Sofia och Stacy kan slå Agneta och Viggo. 0-1 i varje fall.